Hej då hundvänner och välkomna till Hundrutan. Idag i studion så har vi med ett par gäster. Det är Åke Karo och hans lilla hund. Hör du Åke, vad är det egentligen för hund du har i knä? Det är en brun hund. Ja, men du sa tidigare när vi pratade i förra programmet att det var en mesopotamsk dvärgskoja. Stämmer inte, det är en brun hund. Det är en brun hund och den heter? Den heter Stickan, men vi kallar honom Holmberg efter skådespelaren. Kan du tala om vilken skådespelare? Ja, vad heter han? Karl-Arne! Karl-Arne Holmberg! Karl-Arne Holmberg! Den känner väl alltid. Hör du, den här Holmberg, han är inte så speciellt stor, om man säger. Ja, det vill jag inte säga att jag tycker. Han är ju ungefär så här i alla fall. Ja, det är ju inte så mycket i alla fall. Nej, alltså här då. Nu ska vi inte fördjupa oss i detta. Nu ska vi inte sitta och pladdra och bort tiden med sånt skit. Utan anledning till att jag bara kom hit med din hund, det var ju att han kan läsa. Han kan läsa. Okej, okej. Jag tog med mig hemifrån de tre musketörerna av Alexander Dumas. Den kan du lägga undan från början, för det har han läst. Kan han inte läsa igen då? Nej, jag läser aldrig om böcker. Förstår. Han klarar sig inte under i alla fall. Jag tog med mig en bok till. Det är Hemsvona, August Strindberg. Ja, den tror jag att han tycker om. Jag ska höra. Ja då, den läser han gärna. Då har jag slöp här, Madame Flod på isen. Ja, du kan hålla det så han ser. Ja då. Hur går det? Hur läser han? Det är fullständigt fantastiskt. Har du någon förklaring till det? Jag förstår inte hur det går till. Men jag vet ju en sak, och det är ju att han kan se på tv också. Detta och mycket annat ska vi se i nästa hundruta. Fido. Fido, hundvänner.